För att komma igång och använda Active Board eller Active Inspire, så det första man bör göra, det är att kalibrera så att man kan skriva bra på tavlan. Därför gör man inte det, så då kan man skriva på ett ställe och så blir det text på ett annat. Och då finns det två olika sätt. Ett, det är att kolla längst upp i vänstra hörnet på ActiveBoarden, så finns det en eldsymbol, en liten upphöjd ring. Då håller man pennan framför och då kommer det upp så där. Man behöver inte trycka mot den, utan man behåller mot elden, och då ser man att den blir annan färg. Då kommer det här upp. Då ska vi klicka med pennan på skärmen någonstans som det står här. Och sen ska vi klicka på alla kryss i hörnen. Och så ett på mitten på vänstra sidan. Då har man kalibrerat klart. Och då ska det bli, då kan man testa att hålla pennan mot. Och då ser man att pennan på skärmen är på samma ställe som min penna. Och det går även att kalibrera här nere. Man kan gå på visa dolda ikoner. Och så ska den finnas här nu. Kanske den inte gör. Jo, där hade vi den. Och så kan man kalibrera den vägen också. Så det går lika bra. Tar vi ner den igen. Så det är första steget för att komma igång och använda ActiveBoard.